5, 4, 3, 2, 1. Start! 40. Tvär vänster plus 50. Medium vänster plus 40. Medium vänster 120. Varningskraften vänster plus. Hindinnen 100. Tvär höger minus. Medium vänster plus 60. Tvär höger plus 40. Medium vänster nyper något. Tvär höger plus över lite krön 80. Kraftig höger plus 30. Öppen vinkel vänster hindinnen. Och ytter 40. Hornhorn höger i vägskäl 100. Medium vänster 120. Minus denna 120. Full vänster 40. Vinkel höger i vägskäl asfalt 80. Tvär vänster plus 40. Tvär höger nu på kraftig plus hindinnen 50. Vinkel vänster i vägskäl hindinnen grus 80. Medium vänster halvlång nyper tvär 150. Vinkel höger i vägskäl 180. Medium vänster 200. Hornhorn vänster i vägskäl 60. Kraftig höger plus nyper minus 50. Tvär höger 100. Varning osynlig öppen vinkel höger 80. Medium vänster minus till kraftig höger minus. Tvär vänster plus 40. Kraftig höger plus. Kraftig vänster plus. Tvär höger 30. Tvär vänster minus halvlång 40. Varning tvär höger omgående. Hornhorn vänster vägskäl hindinnen. Medium vänster. Över krön 40. Öppen vinkel höger. Tvär vänster plus 40. Tvär vänster plus 120. Svag höger över krön 40. Varning kraftig vänster steninnen. Tvär höger plus 40. Tvär höger krön i svag vänster halvlång. Tvär höger. Varning medium vänster i tvär höger minus 20. Vinkel vänster i vägskäl. Hindinnen och inne dåligt 150. Tvär höger halvlång 180. Över krön. Tvär höger 250. Över krön och sprätt. Tvär vänster. Tvär vänster 650. Varning. Ja, varning. Svag vänster plus över litet krön genom bom 30. Ja. Vinkel höger i vägskäl 120. 30. Har du där? Full vänster över krön 40. Varning. I lyft i kraftig höger plus. Krön till kraftig höger minus. Tvär vänster 30. Tvär höger plus 120. Eller 100. Tvär vänster plus halvlång steninnen 100. Svag höger över krön 30. Tvär vänster plus över krön 40.
Medium vänster minus. Mål 60. Medium vänster över krön. Till kraftig höger.